Vi lever i en tid där samhället ställs inför väldigt stora utmaningar på många plan. Och många problem blir inte lösta, för det finns så många delar i dem och de är så svåra och komplicerade att förstå. Och i den här föreläsningen så tänkte jag ta utgångspunkt i vad komplexa problem är och varför de är så utmanande och varför vi behöver jobba på andra sätt med förändring, ledarskap och samskapande för att lösa de stora komplexa problemen. Och längs vägen väva in lite om mig själv och den forskning som jag har gjort på vägen. Men vad är då ett komplext problem egentligen? Jag har jobbat med en modell som analyserar nivåer av komplexitet. Men jag tänkte inte gå in på den utan ta utgångspunkt i era erfarenheter. Så jag vill att ni tänker på en situation. Någonting som ni ska göra en timme ikväll. Och fundera på, kan ni ge några exempel på vad ni ska göra ikväll? Gå på barnkalas. Något mer? Laga mat. Laga mat och träna och sådana saker. Det är saker vi vanligtvis gör, men de också är förhållandevis ganska enkla. Matlagning kan vara komplicerat och ställa stora krav, men det är också en typ av problem som vi ändå kan lösa. Vi kan skapa en checklista, vi kan hitta sätt att lösa dem på. Men om man tänker på ett annat problem, eller om ni går tillbaka i ert liv och tänker på en svår händelse, någonting som varit riktigt jobbigt, en händelse på jobbet, kanske en skilsmässa eller någonting som handlar om barnuppfostran, så är det en helt annan typ av problem som är mycket mer komplexa. Och tänker man på de problemen så finns det ingen lätt lösning. Och även om man har själv gått igenom den här svårigheten så är det inte alltid så lätt att man kan ge en vändråd. För det är så många inboende variabler i den frågan. Så det ser kanske lite mer ut så här. Det här är ett exempel kan man säga på ett komplext problem. Det här är en karta där man försökte förstå kriget i Afghanistan. Och det sägs att en general i USAs armé sa att om vi stod den här bilden så skulle vi kunna lösa kriget. Och vad är det då som gör en situation komplex? Jo, för det första är det hur många olika variabler finns det. Och det är ju alla de här noderna som ni kan se i den här bilden. Den andra delen är ju hur hänger de här samman? Hur är sambanden? Hur relaterar de till varandra? Och ju mer samband det finns, desto svårare och mer komplicerad är ju frågan. Och slutligen karaktären på de här olika noderna. Det påverkar ju jättemycket. I en av mina forskning så vill vi förbättra utemiljön på förskolor. En jättebra lösning var att ta bort staket som går runt hus. För att om barnen kan springa runt huset så rör sig mer. Men vi vet ju alla, hur får vi barn att röra sig mer? Det är en jättekomplex fråga som handlar om att förändra normer och värderingar och hur vi lever. Ytterligare är det så här med sådana här komplexa frågor är att mycket vad som händer i det här systemet är oförutsägbart. Vi vet inte vad som händer när vi påverkar en liten faktor i systemet. Jag tänker det är också dagsaktuellt apropå krig. Trump eller USA tar bort 50 eller 100 soldater på gränsen i Syrien. Och nu så sett någonting i rörelse som vi faktiskt inte vet vad som kommer hända i den frågan. Men när vi har med de här komplexa frågorna och många av våra samhällsproblem är av den här typen så kan vi inte alltid förutsäga. Det innebär att vi måste ta in fler perspektiv och lösningar. Vi måste dela information med fler. Vi måste ha ledare som bjuder in till de här samtal och delad makt och delaktighet. Och prova och jobba med förändring på olika sätt. Så jag tänkte ta upp tre områden. Förändring, ledarskap och samskapande. Och vad det har för konsekvenser utifrån detta. När man jobbar med förändring så gör man oftast på att vi har en lösning, vi ska införa den här eller vi sätter upp massa mål. Vi tror att om vi fokuserar på att lösa precis de här målen så löser vi problemen. Och ofta så når vi kanske de här målen men på bekostnad av vad som händer runt omkring i systemet.
Och ett sätt att annat sätt att jobba med förändring i komplexa system är någonting som de kallar safe to fail experiments. Att man försöker skapa en trygghet. Man har flaggan och man sätter riktningen där uppe. Men man behöver inte precisera, för det går ändå aldrig att göra en karta på alla steg på vägen. Istället skapar man ett tryggt utrymme för att experimentera, prova olika saker, prova sig fram och skapa den här tryggheten. Och när man provar en lösning så ser man vad funkar. Vi modifierar lite på den, eller det här funkar inte, och då ändrar vi utifrån förhållande. För i de komplexa systemen är det också alltid så att de vill gärna vara kvar i nollläget. Eller för att använda en analogi som vi pratade om igår på lunch med en kollega. Ni vet ju själva hur det är när man försöker ändra sin vikt. Man stretchar sig själv, man tränar lite extra, äter extra sunt och man tänger det där gummibandet. Och så tänker man, nu är det så här det ska vara. Men så räcker det att man tar den illa kakbiten eller slappar lite så. Smack, släpper man gummibandet och så är man tillbaka till nollläget. Och så är det mycket med de här systemen. Man tänker att vi ska lätt skicka någon på kurs eller vi ska göra en förändring. Men det är väldigt svårt att ändra. Så därför gäller det att hålla i med de där experimenten, både i det privata livet och i samhällsproblemen. Till det här med komplexa problem så är det ju också det att vi själva, människan, är ju komplex i sig. Och den här bilden symboliserar det teoretiska ramverk som jag har jobbat med under hela min forskningstid från doktorandtiden, som nu är snart 20 års tid. Det heter vuxenutveckling. Och det handlar om att vi som vuxna kan fortsätta att utvecklas och tänka allt mer komplext kring olika frågor. Det är inte så många som känner till det här. Alla känner till att en 4-åring, en 14-åring, de har helt olika syn på världen. Men lika stor skillnad kan det vara bland hur vuxna förhåller sig till det som sker i livet och i arbetet. Och om man vill uttrycka det här lite mer forskningsmässigt så kan man säga att det här bygger på evolutionära principer med differentiering och integrering. Ju mer vi utvecklas, ju mer differentieras det, ju mer nyanser ser vi i verkligheten. Men man får också en ökad förmåga att integrera detta. Jag har bland annat tagit fram ett mätinstrument där man kan mäta den här nivån av komplexitet i detta. Men den stora skillnaden kan man säga att barnet här, ni ser den inre ringen, alltså kärnan i det här perspektivet är med att ju mer man utvecklar sin komplexitet i tänkande, desto mer längre tidsperspektiv kan man ta. Det vidgas i tid, men också att man tänker mer geografiskt långsiktigt. Man kan ta en sådan förändring, ett exempel, att när det här med kompostering och sånt infördes så var det folk som blev jättesura, för de här gröna lådorna var ju så fula på tomten. Man tänkte här och nu, och hur ser det ut här? På ytan, för att använda lite föregående exempel. Men man kan ju också tänka på, ja men om inte jag källsorterar mina sopor så kanske mediciner kommer ut. Det kommer ut i vattnet, det påverkar reproduktionssystemen för fiskarna och påverkar mina barn i kommande generationer. Det är ett mer långsiktigt sätt att förhålla sig till det hela. Ja, det går från barnet som är fokus på sig själv till mittenfaset, man har fokus på gruppen, till ett mer bredare perspektiv, man får ändå mer större perspektivförståelse och se till längre perspektiv. Jag kan ta ett ytterligare exempel på vuxenutveckling också. Det är sådana här distinktioner, vi förväntas vara vuxna, vi förväntas klara av vissa saker. I ett av mina forskningsprojekt så frågade jag vårdpersonal, för då hade de precis gått en utbildning i personcentrerad vård och bemötande och delaktighet. Och så pratar man utifrån den här principen med personcentrerad innebär att verkligen sätta sig in i den andras perspektiv. Och då brukar man ofta säga att ja, men vi ska behandla andra som vi vill behandla det själva. Men det är inte riktigt hela vägen så att säga. För att om jag är vårdpersonal och jag har Agda 80 här och jag har en omvårdnadssituation så säger man, ja, men undrar hur hon skulle vilja ha det. Ja, men hon vill nog ha det som jag vill ha det. Och så gör jag det.
Det kan bli väldigt fel, för då har man inte gjort det här perspektivtagandet att jag kanske gillar massage hårt. Det kanske inte Agda vill. Man måste verkligen sätta sig in i den andra personens perspektiv och se verkligheten från dess perspektiv och med dess livserfarenhet. Och det kräver lite mer mental komplexitet än att bara projicera det man själv tror skulle vara bra i den situationen. Jag har analyserat vuxenutveckling och inom olika områden och framförallt visat på mismatchen att ofta ställer det högre krav på oss än vad vi riktigt kan leverera. Ett tillämpningsområde där vuxenutveckling har använts mycket är ledarskapsområdet. Och man kan prata om tre olika typer av ledare. Börja med den här ledaren, som den starka ledaren som visar med rak arm. Det här är raka besked. Det är svart och vitt. Man vill ha kontroll. Man tänker sig att det är en stark ledare vi behöver i den här organisationen. Ofta är man väldigt inte så intresserad av feedback eller kanske tycker att jag vill bara få det från min egen profession. Men på nästa nivå har vi den här kanske uttypen av den chefen som förväntas leda. Om vi läser managementlitteraturen så vill vi ha en ledare som är målfokuserad, som leder organisationen. Men i det här swiftet så måste man också göra det här att verkligen se till avdelningens bästa. På den här nivå två så är det fortfarande så att man tycker att det är ledaren som ska stå för riktningen. Det är viktigt med mål och leva upp till målen. Men man inser också att jag måste motivera och få med medarbetarna på detta. På den tredje, en mer komplext sätt att förhålla till ledarskap, så har man själv gått en resa som ledare och inser att nej, men det här är så komplexa frågor. Det är inte jag som sitter med det enda rätta svaret. Jag måste bjuda in till samtal. Vi måste samskapa det tillsammans för att genom få fler perspektiv på frågor så kan vi få till bättre lösningar. Och man pratar om detta som ett samskapande ledarskap. I en av våra studier så har vi följt en ledare som vi testade och hon gav uttryck för att hon jobbade på den samskapande ledarskapsnivån. Hon ledde ett företag och genom en lång resa på det här företaget så gjorde de en transformationell kulturell förändring där de ökade sin produktivitet med 50%. Skar ner personalstyrkan men samtidigt hade väldigt nöjda medarbetssiffror på nöjdhet och låg sjukfrånvaro. Och hon jobbade mycket med att ge ansvar och mandat till sina medarbetare. Gav dem uppgifter som de fick lösa själva. Hon skapade en kultur för lärande och ständig utveckling. Det fanns ett exempel där de tillverkade läkemedel. En person där på företaget gjorde en gång ett misstag. Så hela den satsen med läkemedel fick bara slängas ut. Det kostade 1 miljon. Den personen fick vara kvar för den var öppen och hade ett lärande kring det. Det fanns några andra personer som också gjorde misstag men som försökte mörka det. De blev avskedade. Så där kan man hitta goda exempel på hur man jobbar på detta sättet i den här organisationen. Det finns också exempel där man i andra organisationer har utgått från de här principerna om transparens, samskapande och har lyckats skapa en riktigt bra arbetsmiljö och förändring. Nu ska vi se här. Jag tänkte ta en liten fråga också för att en av de andra tillämpningsområdena är då ledarskapsutveckling. Och jag har varit i en 2-årig studie där vi har varit i 3 stora företag och studerat på hur man jobbar med ledarskapsutveckling på de här ställena. Och vi har ställt den här frågan till dem och den är också ställt i forskningen till tusentals personer. Så jag vet att det sitter formella ledare här i publiken och jag vet att många av er har också varit med i grupparbeten och tagit små ledarroller i vardagen. Så jag vill bara fundera en liten minut där på vad har utvecklat dig som ledare. Så ska jag ta upp några röster kring det.
Är någon som kan ge något förslag som har utvecklat det? Att misslyckas. Mm. Något mer? Motstånd. Ja. De har frågat över 1000 personer, kvinnor och män i fattiga och rika länder i olika kontext. Och då ser man att det som utvecklar, det som är konstant, de två största, det är utmaningar. Att få en ny uppgift, nya arbetsuppgifter, ny utmaning, byta jobb. Och det andra är genom relationer. Det kan vara positiva erfarenheter, en bra chef, någon som coachade. Men det kan också vara negativa erfarenheter. Men det kan också vara svårigheter, hardship liksom. Du blir av med ditt jobb eller du utsätts för en situation som du inte kan dra för. Men det är också så att till viss del kurser och saker som händer i det personliga livet kan vara väldigt utvecklande att vara tränare till exempel i ett lag. Eller så. Men när jag frågade folk, vad är det som utvecklar? Ja, det är... Så svarar folk kurs och det spenderas jättemycket pengar på kurs. Så det finns en trend, eller vad vi gjorde i vårt forskningsprojekt var att vi satte ihop en dialogkarta utifrån det här. Att vi tar utvecklande relationer, utvecklande arbetsgifter. Man kan inte skapa negativa saker med mening på jobbet, det känns inte riktigt etiskt. Men man kan skapa procedurer för feedback och lägga in dem i arbetet. Och så finns det kurser och egenutveckling. Så vi, utifrån den här forskningen då, så satte vi fram en dialogkarta som man kan använda i utvecklingssamtal och HR kan använda det för att fundera på att hur integrerar vi ledarskapsutveckling på jobbet? Istället för att satsa hundratals miljoner som det görs på kurserna, hur kan vi skapa den här utvecklingen i vardagen istället? En annan trend, on the job, att göra utveckling på jobbet är en trend. En annan trend som finns är en förändring från att gå från det individuella till det kollektiva, att se vad kan vi göra i gruppen. Och det finns en lång tradition att se på ledarskapsforskning som att här har vi en starkare ledare och här finns mina följare. Så man har utvecklat modeller för det där, men det är kvar den här grundmodellen att det finns en ledare och det finns en följare. Sen finns det då en ny modell som heter DAC, där jag har samarbetat med en av de forskarna som tagit fram den, som heter Direction, Alignment and Commitment. De säger att ledarskap är ett emergent fenomen som uppstår när det finns en tydlig riktning i en grupp. Arbetet organiseras på ett visst sätt och man känner ett åtagande, commitment till den här gruppen att göra det bästa. Och det har jag faktiskt ett exempel från baskettiden, för jag tänker så här att vad är målet med detta? Ska vi vinna ligan eller ska vi bara latcha? Vad är det vårt mål i detta sammanhanget? Och utifrån vilket mål så lägger vi upp träningen väldigt olika. Ska vi vinna ligan måste vi vara bäst och jobba mycket hårdare. Och ska vi latcha och kul så räcker det kanske om vi tränar en gång i veckan. Men för att det ändå ska lyckas så behövs den här motivationen och åtagandet till gruppen. För oavsett vilken vad vi siktar på så behövs det här åtagandet till gruppen. Och då uppstår liksom ett ledarskap. Och om ni varit i välfungerande grupper så kan ni känna det. Ja, men vem leder egentligen? Om alla gör sin roll och sin del så är ledarskapet där tillsammans. Så det vi gjorde också, och det var väl kanske det mer innovativa till den här dialogkartan. Nu är inte de huvudrubrikerna kvar där. Är att vi la till den här dimensionen. Vad kan vi göra i grupp? Det blir till exempel en starkare upplevelse om man skickar ett helt ledningsteam eller hela avdelningen går på utbildning på någonting. Då är det större chans att vi vågar stretcha det där gummibandet och att vi inte faller tillbaka i gamla. Än om en ensam chef åker och blir jätteinspirerad och så ska den komma tillbaka och försöka förändra ett system. Så det här är exempel på hur man, vad kan man tänka om hela gruppen ska stärka sin ledarskapsutveckling. Avslutningsvis, hur ligger jag till med tiden? Ja, så tänkte jag prata lite om samskapande. För det jag sa ursprungligen var ju att i komplexa system så måste vi få in
fler perspektiv för att skapa bra lösningar. Och här har hänt någonting om hälso- och sjukvården där jag är. Där man inser att ja, men vi har länge tänkt på hälsa och välfärd som en produkt som ska levereras. Men om vi inte gör det tillsammans med dem vi tillför så blir det ju ingen hälsa. Då skapas ingen välfärd. Och co-production kom som begrepp myntades först av Eleanor Ostrom. Hon har ju fått Nobelpriset i ekonomi, inte för den här upptäckten. Men hon såg att när polisen gick från att patrullera på gatorna till fots till att börja köra bil så blev det lägre trygghet, ökad kriminalitet. För att tryggheten i området, den välfärden som det skapar, det görs tillsammans. När polisen var ute och kunde prata med folk och lära känna folk så skapade man tryggheten och icke-kriminaliteten tillsammans. Och då kan vi skapa sådana här processer när vi delar makten och delar perspektiven. Och i hälso- och sjukvården kan man ju säga att detta innebär paradigmskiftet, där vi skapar tillsammans med medborgare och patienterna istället för att för dem. För traditionellt så har det varit så att när det tillsätter förbättringsarbete i vården så i bästa fall så bedrivs det av en profession. Det är första steget och sen är man duktig så har man integrerat hela systemen inom hälso- och sjukvårdssystemen. Men nu så inser man att herregud, om vi ska få till riktigt bra system så måste vi bjuda in patienten i de processen också. Det är ju de som får vården, det är de som ser, det är de som upplever brister kanske på helt andra ställen än där vi personal ser dem. Och då har jag pratat ganska mycket om vad jag har gjort förut. Nu ska jag prata lite framåt. Förra året så fick vi ett stort forskningsanslag, eller jag fick ett forskningsanslag tillsammans med mina medarbetare. Och i det här projektet är vi över 20 forskare som på olika sätt tittar på olika fall av samskapande. Det är ganska nytt här i Sverige att få till de här processerna. Så vi ska titta ganska grundläggande på det. Men vi samarbetar också med forskare från England och där har man kommit ett steg längre. Så vi tänker att vi drar och lär av varandra. Vi har fokus på att titta på mätningar. Hur mäter man det här samskapande co-production? Vet vi att det blir bättre om vi gör det? Vi tror det, men vi vet inte. Har det några andra goda effekter? Vi vill förstå mekanismerna. Hur lägger vi upp sådana här projekt? Hur får man till det där samskapande i praktiken för att det verkligen ska bli delad makt och att allas perspektiv tas tillvara? Vi vill förstå det här, det är mitt lite hjärteområde, med ledarskapet. Hur skapar vi ledning som möjliggör det här samskapandet? Är det så att det är ett väldigt svårt och komplext eller går det att hitta enklare former det? Och slutligen även komma fram till nya modeller inom området. Så att sammanfatta lite. Konsten att arbeta med komplexa problem. Ja, vad är den? Jag tänker att det handlar om att skapa en medvetenhet om den här komplexiteten och att den faktiskt kräver någonting mer än enkla checkbox-listor. Och att ha med sig det här att det behövs mer perspektivtagande, det behövs experimenterande lösningar av andra slag och det behöver ett ledarskap som bjuder in och ger ansvar, men om mandat och frihet att göra saker inom ramarna. Så det är den saken jag skulle vilja skicka med er. Jag har också skapat en liten bild här. Jag finns på Jönköping Academy och där vi har också ett center för co-production. Och jag kan nås, vill ni veta mer om min forskning så finns det på en hemsida där. Och Jönköping Academy har också en väldigt aktiv Facebook-sida. Så där kan man följa mig och mina medarbetare och se vad vi gör där. Men med det vill jag tacka. Tack så jättemycket. Nu ser man på den här funkar. Ja, men kan vi se att jag och Sofia hade helt olika leadership-roller i basketlaget kan jag säga. Jag ska be Maria Ernst-Bravel att komma upp också på scenen och tacka Sofia för det här.
Och innan du kliver av så skulle jag fråga er som jag egentligen skulle fråga att innan Sofia ens satt igång, för ni kanske hörde att det spelades en låt här som heter Brave, som vi har bett alla talare att välja ut en låt som kanske på något sätt representerar dem. Så måste jag fråga varför du valde just den låten. Det var faktiskt ganska svårt, för jag är väldigt ointresserad av musik, måste jag säga. Okay. Så jag kan säga att jag har samskapade med min familj. Så vi kom fram med, men det är en kvinnlig artist och den heter Brave. Och den handlar om att ha modet att göra sin röst hörd. Och det tror jag jag har lyckats med genom livet. Och jag tror att det kan också vara en framgångsfaktor för att bli professor en dag. Tack så jättemycket och grattis. Och så lämnar jag över dig till Maria också på vägen ut. Sofia Kjellström för denna fantastiskt spännande föreläsning. Vi på Hälsohögskolan är fantastiskt glada att ha dig som professor hos oss. Och för att visa vår uppskattning för ditt bidrag att öka kunskapen så kommer vi då på det största äpplet, det så kallade professorsäpplet. Och jag är jätteglad att jag får överlämna detta till dig. Det är väldigt stort och tungt. Vad roligt, för jag har faktiskt trott att de var slut. För jag tänkte, det där har jag aldrig hört talas om när jag ser på, så det var jätteroligt. Tack så jättemycket.